Tja, välkomna! Vad ska vi göra i videon? Jo, först ska vi käka en häst. En hästburger. För 8 euro. En kedja som finns runt om här. I Lettland. Litauen. Se om det finns i Estland, det vet jag inte. Jag har inte varit i Estland. Det här kostar 8 euro. Men det... Jag ska checka upp detta. Köpte en Lapplandburgare. Lappland. Kycklingburgare. Ja. Kolla. Mm. Men i videon, vi ska på en Soviet walking tour nu. Säng med. Jag ska bara checka upp, dricka upp. Så drar vi iväg och ser vad Riga har i sitt sovjetiska arv. Mm. Skål. Nu drar den här sovjetturen igång i Riga. Så vi har ett gäng här. Ganska blandad kompott. Och vi har en ledare som ska leda oss genom Rigas kommunistiska historia. Eller sovjetiska historia. So, yeah. Nu drar vi igång helt enkelt. Nu har vi kommit igång. Och här borta ska vi avsluta här sen. Ska jag berätta vad det är för något monument, så häng med! Men vi ska gå och passera hela gamla stan i Riga tills vi kommer till nästa sovjetgrej. Och det är väldigt mycket, han har pratat väldigt mycket om historia här. Och det är väldigt bra, men det kommer inte jag återberätta. För det kommer att ta väldigt lång tid. Men vad jag kan säga är att de var ockuperade 44 år av Sovjetunionen. Men resten får ni komma till Riga och uppleva och gå den här turen. Vi får se hur den är. Jag ser. Jag kommer med att filma monument. Och försöka kanske förklara lite snabbare. This square, we're here, but if you listen to our history, you know, the German, the Hanseatic town, some German speakers here, so you know what Hansa is, right? So we've always been a merchant town, always trading. Trading's always been the biggest thing. And even now, you see, like, there's people selling fake hamburgers there, and there's some beers going on. There's a lot of trading in this square. This is a new square. It's, created in Second World War. It used to be a built-up area, and then there, you know, some bombs. During the Soviet years, it was called the Philharmonic Square. Was that building there behind the monument, everyone's happy. 1935, we unveil it. 18th of November, our Independence Day, everyone's happy. 5 years passed, and it's the war. After the war, we got occupied, and well, they wanted to remove it. As you do, most likely. Similar thing in Russia happening now. They do have a constitution, they don't really care of their constitution, right? So the same thing then. Now what we did was we played independences, you know, nobody recognized us, you know, well, Lithuania and Estonia did, you know, but that didn't really matter. But nobody recognizes this, but we just pretend to be independent and that's it. We did some kind of, like, not a manifesto, but a thing. Ja, vandringsturen, den sovjetiska vandringsturen i Riga har gått till en ända. Det var inte jättemycket att filma egentligen, för det var väldigt mycket prat och prat om så här, mycket historia. Så en väldigt bra tur, men det var inte så jättemycket monument kvar. Som ni såg
Radisson Blue Hotel som ni ser. Här har de haft här, om man bjöd in utländska turister, så var det här man fick bo. Det var här som KGB spionerade på dig. Det var... Ja, jag vet inte vad man ska säga. Och det var en väldigt bra tur. Jag skulle helt klart rekommendera att ni tar den turen om ni är i Riga. Men det är väldigt mycket prathistoria. Vi visar lite om olika stora händelser. Men det var bra. Men väldigt mycket information. Så det går knappt att återberätta. Men är ni i Riga skulle jag verkligen rekommendera att gå den här free walking tour. Man ger ju som sagt dricks för den budgeten man har, om man säger. Jag brukar ge typ 5 euro ungefär. Det är bra. Men nu går vi tillbaka där vi startade. Ska berätta vad jag pratade om i början. Vad det var för något. Det blir väldigt flummigt den här videon. Men det är flummigt när man inte... Det är inte jag som är guiden liksom. Jag återberättar inte vad han säger. Lite grann. Hopp. Ja! Jag har kommit till Rigas första McDonald's. Här förstår ni. När Riga blev friade från Sovjetunionen så öppnade McDonald's här. Och då sa guiden att det här var den mest populära restaurangen att gå till. Kanske inte den bästa matmässigt, men den som folk stod och köade för. Det skulle vara, vad han sa här, så var det kö härifrån. Ända... Oj, hur många människor som helst var. Intressant. Ja, det här, förstår du, det var här som vi började. Men vad tror ni att det här kan föreställa? Ja, det ska vara när man hade gjort något dumt i Sovjetunionen. Var skulle man då? Till Gulasch-läger i Serbien. Och det här ska representera en tågvagn. Så man går in där. Och så blir man bortförd till Serbien och de här lägrena. Arbetslägrena. Det var inte kul. Och det är här vi ska avsluta. Den här lilla Sovjet eftermiddagen i Riga. Och vad gör vi härnäst i Riga? Vi ska försöka ha en beachdag i nästa video. Sista beach. Dagen på denna resa tror jag. Det börjar bli lite kyligt så får se om det blir bad. Men det ska vara en väldigt god beachstrand här. Beachstrand. Nu blandar jag väldigt mycket. Det ska vara väldigt god, ska se vad den heter. Jormala. Det blir nästa video. Jag får inte visa vart man badar i Riga. Det ska vara ett tåg 30 minuter från Riga centrum, så ska man komma till beachen. Och det är fortfarande här. 20 grader. Lite molnigt, soligt. Då ska nog kunna gå och ha en beach då. Om inte annat så får man se beachen en sista gång innan vi drar till Sverige. Nu är vi snart hemma igen. Så vi tackar er som har följt med på den här videon. Och vi tackar alla som kämpade mot Sovjetunionen.